Kärlek. Det är så gott som möjligt. Kärlek. Det är så vackert med kärlek så det inte anar. Så är det bara. Valle Jabor är en av de trygghetsvärdar som jobbar på D. Carnegie & Company. Syftet är att skapa trygghet i utsatta områden. De rör sig dagligen i bland annat Husby, Rinkeby, Tensta och Södertälje. Satsningen startade för 4 år sedan och är en del av företagets långsiktiga sociala arbete. De här ungarna behöver kärlek. Man kan inte gå ut och säga, går vi in i en port till exempel? Vi kan gå in och säga, skrika och gapa och säga, vad gör ni här? Idioter, stick, gå, nej. Vi kliver in på där och pratar jättemjukt. Hej grabbar, hur mår ni? Hälsa först på dem. Sen efter 4 minuter, 5 minuter tar vi upp saken. Hej grabbar, det är så här. Målen med satsningen på trygghetsvärdar är flera. Att ändra attityder och stärka ambitioner hos problemungdomar. Att ge dem stöd och hjälp med studier och arbete, körkort och fritidssysselsättningar. Att förbättra kontakten med problemungdomars föräldrar och övriga boende. Och givetvis öka tryggheten och stärka hyresgästernas trivsel. När jag gör någonting, jag vill göra det här hela vägen. Allting det här är långsiktigt. Att vi jobbar socialt långsiktigt. För att det här är inte bara att trycka på en knapp. Vi jobbar med människor liksom. Det funkar inte. Valle flydde som 15-åring till Sverige 1989. Då hade han varit barnsoldat i krigets Libanon under 3 år. I Sverige hamnade han i kriminella kretsar, men en dag förändrades hans liv. När jag var 28, det dog min pappa. Och då mamma fattade, började fatta lite vad jag höll på med. Och då sa mamma så här till mig, snälla, nu är din pappa död. Och du är den enda pojken nu hemma. Så snälla, ta den rätta vägen. Lova mig. Alla trygghetsvärdar är uppvuxna och lever i de områden de verkar i. De kan miljön och känner människorna. Att göra skillnad för ungdomar och vuxna som har hamnat snett är drivkraften. Man måste ta tag i saker direkt. Och det är därför vi jobbar så här. Ta tag i den här ungen innan den springer in i tunneln. För att kommer han lite längre in i tunneln och det blir mörkt, hittar inte ut tillbaka, tyvärr. Det är svårt, det är tunt att gå tillbaka. Så att, ja, det är vårt mål i alla fall. Rinkeby, det är mitt område. Så jag gör allt för att det ska vara bra här. Dennis Gunes heter jag. Jag jobbar på D. Carnegie här. Har jobbat här i 2 år. Vi hade ett projekt där vi hade 20 ungdomar. 20 riktigt, riktigt stökiga ungdomar. De trodde att de aldrig, ingen av dem aldrig skulle kunna få jobb. De hade gett upp allt hopp på det där. Och alla de här saker som hände här runt omkring. De brukade vara med där. De här 3-4, de måste vi specialisera oss på för att de behöver verkligen jobba och de vill byta liv. Och jag och Valle, vi hjälpte dem och hjälpte dem och hjälpte dem. Så till slut fick vi in 3 stycken av dem. Men nu byter de så direkt från en sak till någonting helt annat. Och den historien gjorde mig faktiskt jätteglad för att vi var med och hjälpte till. Att förvalta fastigheter handlar om så mycket mer än droppande kranar och att laga tvättmaskiner. Det gäller att se till hela boendet. Jag har bestämt mig. Kan jag rädda 1 av 100, då är jag väldigt nöjd. Det enda ordet jag kan säga, kärlek. Vi är kärlek till varandra.